Har du läst Bibeln? Sverige har glömt sina fäders Gud. Sverige har glömt. Politiker har glömt. Författare har glömt. Ja, filosofer, vetenskapsmän har vänt Gud ryggen. Hur går det för Sverige då? Ja, Guds ord är tydligt. Historien visar på att varje gång människorna nere i nuvarande Israel vände Gud, sina fäders Gud ryggen, ja, då kom olyckor. Det kom tråkigheter över landet. Och det är inte annorlunda med Sverige. Sverige är i gungning, i slagläge. Du kanske inte har levt lika länge som jag har här. Men du har hunnit se att Sverige är inte Sverige. Om du har gått i skola så har du läst om Sverige på 50-talet, på 1900-talets början. Det är inte samma land idag. Människor skjuter på varandra med eldvapen. Med tillhyggen hugger man varandra i varandras kroppar. Man missbrukar substanser i världen. Och man bränner bilar. Man bryter sig in och stjäl. Cyklar försvinner, bilar försvinner. Det här bara inom loppet av 70 år. 60 år. Inte ens, ja, två generationer, tre. Sverige, det innebär dig som bor i Sverige, måste vända om till Gud genom Jesus Kristus för att kunna överleva. Sverige som land går under utan Jesus Kristus. Varje individ, varje svensk går under utan Jesus Kristus. Uppslukad av djävulen, av den onde, som står för kaos, förödelse, social orättvisa, ekonomisk orättvisa. Ja, han är lögnens fader. Han är fördärvets fader. Men låt inte honom sätta punkt för ditt liv. Låt inte honom leda dig vidare på fördärvets stig, utan vänd om, rikta om din blick, rikta om ditt hjärta, som Bibeln säger. Vänd om, ångra er, gråt, sörj era hjärtan över ert tillstånd. Ja, på ytan kan det se bra ut, polerat, ja, fint, glamoröst, glammigt, som man säger. Det kan vara, du kanske har en dyr Volvo, XC90 eller ännu dyrare, Porsche, Mercedes. En fin båt till, som väntar nu när sommaren kommer. Det ska bli tokhett. För Gud har sagt det ska bli tokhett. Ja, då kanske du tänker, ja, vad skönt. Då ska jag kunna bada ännu mer i Östersjön. Det kommer vara som är i Medelhavet. Ja, men det är ingen hållbar framtid, för att du kommer att dö. Du måste lämna alla dina ägodelar. Du kom naken in i världen. Och Gud har någonting mycket bättre för dig om du vill komma till honom. Än bilar, båtar, materiella ting. Ja, de behöver inte vara dåliga i sig. Men ditt hjärta, din själ är viktigare. För den är av evig natur. Inte bilarna, inte båtarna, inte skärmarna, inte telefonerna. Ja, de här tillhör en kultur som går under. Men det är hus som består för alltid. Det är Guds hus. Och hans rike är av evig natur. Vad kultiverar du i ditt liv? Vi står utanför kulturhuset idag. Det vittnar om att människor i alla tider har sökt och odlat. Men ack så många som har planterat fel frön i sitt hjärta och fått skörda död. Gör inte du så. Gud älskar dig. Han älskar dig. Han söker dig. Vänd ditt hjärta till honom. Och ångra dina synder. Gud vet allt. Du har känt av att du är känt i ditt inre. Du har blivit överbevisad. Flera gånger har Gud knackat på dig. Du skulle inte ha ljugit, stulit, vänsterprasslat, förskingrat pengar, ljugit. Nej, inget av detta
Inget av dessa syndens frukter kan ge dig evigt liv. Tvärtom, evig död. Så kom till Jesus Kristus idag och du får dina synder förlåtna när du bekänner dina brott. Så är det att om man bekänner sina brott, då kan man bli benådad. Har du hört det? En domare kan inte benåda en brottsling, en mördare, en våldtäktsman, en förskingrare. Om inte vederbörande plead, vad heter det? Vädjar till den gode domaren. Du måste vädja till honom som är god. Inte till en människa, men till Jesus Kristus som är Gud. I mänsklig gestalt. Den högste domaren är Jesus Kristus, för Fadern har överlåtit domen till honom. Och han kommer snart åter. Och det är mycket snart. Världen vittnar om det. Vi vittnar. Våra gärningar vittnar om det. Gud kommer för att döma världen i rättvisa, tack och lov. Så vi slipper mörkret och får gå in i det eviga ljuset för dem som är i Jesus Kristus. Du kan bli född på nytt idag. Skjut inte upp det vid slutet. Vandra inte vidare i mörkret. Du kan dö ikväll. Gud vet redan stunden. Och om du inte har dina synder förlåtna och har blivit född på nytt av Jesu Kristi ande, sanningens ande, ja, då har du inget liv att se fram emot. Du har evig död. Men kom till Jesus idag innan det är för sent. Han ska möta dig när du söker honom, går honom till mötes i tro. Från ett uppriktigt hjärta, ett ångerfullt hjärta. Bibeln säger i Romarbrevet 10:9-10, Nya testamentet. Den som i sitt hjärta tror att Gud Fadern har uppväckt Jesus Kristus från de döda och bekänner Jesus Kristus som Herren med sina läppar skall bli räddad. Låt det bli just du som hör detta idag. Ty nu är frälsningens stund. I Jesu namn. Amen.